ska prata om tidvatten. Tack. Vad är egentligen tidvatten? Det ska jag förklara nu. Det är när vattennivån höjs och sänks. Och det kallas för flod och ebb. Så här kan det se ut när det är ebb och flod. Bilden till höger är när det är ebb och bilden till vänster är när det är flod. Bilderna är tagna på samma ställe. Det här kan det se ut när månen drar till sig vatten från jorden. När månen och solen samarbetar blir det extra hög vattennivå. Extra nyheter från månexperterna. Ibland så blir det supermåne. Det händer när månen på sin färd kommer extra nära jorden. Då så blir månen större, eller ja, den ser större ut från jorden. Och då, eftersom det kommer närmare jorden, så drar den med sig mer vatten. Och därför så blir det mer ebb och mer flod. När det regnar blir oftast högre flod. Vi är experten Lo som har forskat om tidvatten jättelänge. Lo, kan inte du berätta lite vad tidvatten är för något? Jo, tidvatten är ju något när månen liksom drar till sig vatten och släpper tillbaka det, då höjs det liksom och sänks det. Så, men månen vill egentligen dra till sig hela jorden, men jorden är ju så tung så att månen drar till sig vatten istället, för vatten är ju mycket lättare än jorden. När månen inte samarbetar med solen så blir det en stor skillnad mellan ebb och flod. Hej då, Sputnik! Hoppas att du har lärt dig lite mer om ebb och flod. Och varför vattnet försvinner och sen kommer tillbaka. Och lite mer om supermånen. Hej då, Sputnik! Undra om månen drar till sig vatten nu från jorden. Extra nyheter från månexperterna. Lägg av! Ha ha ha!